Sandborrum var en liten by förutan gata. Den ligger inte långt från Rio de la Plata. Nästan i kanten av den blåa Atlanten och med Pampas bakom sig många hundra gröna mil. Dit kom jag ridande en afton i april, för jag ville dansa tango. Drömsen, fjol och mandolin hördes från kroven och i staden steg jag in. Där på bänken i Mantillon med en bror i sin varm satten och dårande lilla Carmencita. Men där villan satt i vrån, hon tog mitt rifle, min pistol och min manton. Jag bjöd upp på Carmencita, fanns i gracia, signor. Vamos a bailar este tango, Carmencita, la vän. Håller du på mig igen? Får jag tala med din pappa och din mamma? Jag vill gifta mig med dig, Carmencita. Nej, Don Fritjof Andersson, kom med till Sandborrum. Om ni hyser andra planer när det gäller mig än att dansa tango. Ack, Carmencita, gör mig inte så besviken. Jag tänker skaffa mig ett jobb här i butiken. Sköta mig noga, bara spara och knoga. Inte spela och dricka, men bara älska dig. Säg, Carmencita, det är ändå blott med dig. Säg som du vill dansa tango. Nej, Fritjof, ni förstår musik. Men jag tror inte ni kan stå i en butik. Och förresten, sa min pappa just idag att han visste vem som snart skulle fria till hans dotter. En som har 20 000 kronor och en estancia som är förfärligt stor. Han har prisbelönta tjurar, han har oxar, får och svin. Och han dansar underbart tango. Kan den vore ge oxar eller kor, och den kan heller inte köpas för pengar. Men min kärlek gör mig rik, skaffa mig ett jobb i en butik. Och när vi blir gifta söta ungar, ska du få saker.